vid Stensjöns utlopp bygger vi nya dämmen och en stor hävertledning för att minska översvämningsriskerna i Mundansån. Syftet med detta projekt är att kunna tappa ur vatten ur Mundansån vid prognos om höga flöden. Det här är en samverkansentreprenad som vi tillsammans med Veidekke driver tätt ihop för att få det att bli så bra som möjligt. Vi har en miljödom vi har behövt ta särskild hänsyn till. Vi har datumrestriktioner när vissa arbeten får utföras. De största utmaningarna i projektet är vatten. Att vi är i vatten och jobbar med fångdammar. Vi har stora betongkonstruktioner under vattenytan. Muddringar från pråm, muddring från land. Det här projektet är väldigt komplext som vi har i samverkan med Mölndalsån. Och vårt samarbete har funkat otroligt bra.